Jag heter alltså Johan Bålman och apropå titlar så har jag en gång varit, ja, kan jag säga några titlar, byrådirektör och avdelningsdirektör. Nu är jag sekreterare i en utredning. Jag sitter alltså med i e-delegationens kansli och jag är deras jurist. Och mitt arbete går bland annat ut på att leda en expertgrupp med jurister. Jag leder en grupp och Per Furberg, han ingår i den. Och sen är det ytterligare 11-12 stycken. Ska du presentera dig? Och jag har en gång i tiden varit rådman men är numera advokat. Men har varit utredningssekreterare i 11 år tror jag. Mm. Så att vi har gjort karriär. Ja, precis. Som sekreterare. Ja. Ja. Vi, bland de vägledningar som vi har tagit fram, rapporter och vägledningar och riktlinjer, så finns då den här juridiska förutsättningar och rättsliga juridisk vägledning för verksamhetsutveckling. Och det är den blå som ni har fått utdelade här. Och de tar sikte på juridiska förutsättningar och rättsliga modelllösningar. Men lite kort bara om e-delegationen. Det här är e-delegationen. Det är 16 stycken personer. 15-16 generaldirektörer för de största myndigheterna. Och sen är det hög företrädare för Sveriges kommuner och landsting. Vårt uppdrag, det är då att driva på EU-utvecklingen. Och vi rapporterar till IT-ministern Anna-Karin Hatt. Vårt uppdrag sträcker sig under 5 år fram till utgången av 2014, alltså år. Men jag tror att vi kommer få förlängt. Sen ska jag lämna över till någonting annat. Här har vi några ledord som regeringen har framställt i sin digitala agenda. Enklare, öppnare och effektivare. Vi arbetar här nere någonstans, huvudsakligen. Här uppe har vi myndigheterna och deras e-tjänster. Och vi arbetar längre ner, bastjänster från offentliga aktörer. Alltså den infrastrukturen som behövs för att allting ska fungera. Vi har knoppat av en del verksamheter. Vi har knoppat av e-legitimationer. Vi har knoppat av Statens servicecenter. Och vi håller på med mina ärenden, mina fullmakter. Verksamt är vi anknutna till. Sådana frågor håller vi på med. Det här låter ju väldigt fint, Johan. Men alltså, vad gör vi egentligen? Vad är vi här för att prata om idag? Varför ska vi prata om en vägledning här egentligen? När vi har alla de här fina myndigheterna och alla de här titlarna och grejerna. Vad är det egentligen vi är här för? Vi ska förenkla verksamhetsutveckling. Och det gör man genom att knyta samman olika yrkeskompetenser. Och vi har i vägledningen som vi tog fram i somras vänt oss framförallt till 3 stycken kompetenser. Det är jurister naturligtvis. Och sen är det verksamhetsutvecklare och sen är det IT-arkitekter. Så vi måste ju pudla lite nu här nu eftersom vi inte haft arkivarien. Nej, vi kan nämna det att det här är den utdelade vägledningen är 1.0 och vi kommer att framställa 2.0. Och i det arbetet så hade vi för någon månad sedan en workshop-seminarium, och där kom det fram att även arkivarier borde vara med i den här skaran. Även de måste vara med, och jag förstår det. Det var en lapsus egentligen att inte ha med det, för det vet ju alla som har varit med i det projektet att man måste ha med arkivarierna från början, för det hamnar de sist, då blir det inte bra. Allting resulterar i dokument, handlingar som måste hanteras. Jag tänkte, om man tittar på den här vägledningen, så utgår de från en del centrala begrepp. Kan man få den här bilden lite större, Per? Jag undrar om jag kan fixa det. Jag fattar inte varför det har blivit så. Om jag gör så här, ja, så blir det bra. Tack. Ja. Händer det något nu? Så. Nej, så är det några begrepp som man måste förstå för att förstå vägledningen. De går sig igenom naturligtvis och definieras här. Vi utgår från en IT-baserad tjänst, och de kan vara av 2 slag inledningsvis då, antingen e-tjänster eller bastjänster. E-tjänsterna vänder sig till användare, personer av kött och blod.
de har ett användargränssnitt. Bastjänsterna däremot, det är maskin till maskin. Och de har ett applikationsgränssnitt som man kallar det, ett API. Om vi går tillbaka till e-tjänsterna så finns det, vi rör oss med tre stycken olika tjänster. Vi har dels informationstjänster som vi sorterar bort på en gång. Det är att man går in och tittar på en myndighets hemsida. Det kan vem som helst göra. Det är ingen som kontrollerar vem det är som gör det. Men däremot så har vi då presentationstjänster och ärendetjänster. Och de går vi in på i vägledningen. Ärendetjänster är inledningen kan man säga till att ge in ett ärende till en myndighet. Upprätta handlingar och ge in dem. Presentationstjänster är när en myndighet sammanställer information från olika håll och presenterar det för den enskilde. Och mina fullmakter är ett exempel. Min pension är ett annat exempel. Där kan man få information från olika håll om sin pension. Och det framställs genom en presentationstjänst. Och problemet har ju varit att vi inte har kunnat prata med varandra, de här olika grupperna av personer som måste vara inblandade. Så bara liksom det här att vi försöker sätta begreppen är ju en utmaning. Ja, de här cirkulerat. De här begreppen har stämts av med alla de här kompetenserna. Jurister, IT-arkitekter och verksamhetsutvecklare. Och vi hade också den här workshopen med alla de här tre kompetenserna också. Det var väldigt lyckosamt och jag tror att de gick hem och kunde arbeta mycket, mycket bättre på hemmaplan genom att de förstår varandras betydelse. Det går mycket, mycket fortare att komma fram till någonting nytt och verksamhetsutveckling om man vet om man har rätt metod. Ska vi inte visa lite hur vi brottas också här då, till exempel att det här begreppet, Johan, det har ju vållat lite bekymmer, va? Ja, det har vållat bekymmer. Sagt var det vi kallade ärendetjänst och det fastnade och vi kom inte ur det begreppet. När vi har diskuterat på seminarier och i de här workshopparna så kom vi fram till att det är inte alls en ärendetjänst egentligen. För det är innan ärendet anhängiggörs. Vi kan ju inte kalla det innan ärendetjänst. Nej, det blir en slags servicetjänst kanske eller någonting sånt kommer det bli. Men jag förstår mycket väl de invändningarna att det här inte är egentligen en ärendetjänst. För ärendet finns inte ännu. Det är bara att man har det och man försöker framställa handlingen som ska ges in. Men ni förstår ju vilket enormt värde det är om man får till de här begreppen. Då. För om man då träffas för att lösa en sån här fråga, man vill bygga en ny tjänst. Och så tar det liksom en dag att bara komma överens vad man pratar om. Mm, precis. Vi måste ha ord. Ja. Ett ytterligare begrepp som används som finns i den här bilden, det är serviceskede i eget utrymme. Och det kommer vi gå in på väldigt noga. Målet med vägledningen det är att kunna ta fram rättsliga modellösningar. Och det gör man genom att integrera juridiska koncept. Jag kommer gå igenom dem. Det kan vara eget utrymme och serviceskede bland annat. Med lämpligt utformade IT-arkitekturer. Och genom dessa båda enheter då kan man skapa rättsliga modellösningar. För till exempel ärendetjänster, presentationstjänster, bastjänster, e-brevlådor och så vidare. Per kommer visa hur man gör. Han kommer att gå igenom metoderna för att göra det. Jag kommer redogöra för bakgrunden, förutsättningarna. Så att juridiska koncept och IT-arkitektur blir rättslig modellösning. Man kan plocka ihop lite olika varianter där. De juridiska koncepten som vi använder det är eget utrymme. Någonting, ett utrymme där det inte förekommer allmänna handlingar. Alltså, och sen har vi serviceskede. Det är nästan samma sak fast det handlar om att myndigheter kan ge service i viss utsträckning. I det egna utrymmet. Och sen har vi egen hämtning och egen visning. Hur man i det egna utrymmet kan hämta in information via bastjänster och få den visad för sig. Tillfällig tillgänglighet, ja, det har att göra också med mycket med momentan gallring. Att man kan, ibland kan man gallra väldigt snabbt.
Anvisat mottagningsställe. Det har att göra med förvaltningslagen. När är handlingen ingiven? När den kommer till anvisat mottagningsställe. Utlämnare på medium för automatiserad behandling och direktåtkomst. Ja, det handlar om elektroniskt utlämnande. Med de två varianter som lagstiftaren idag erkänner. Antingen är det utlämnande på medium för automatiserad behandling. Det kan vara en CD-skiva eller ett USB-minne eller ett e-post. Eller så är det direktåtkomst där man själv kan hämta in det. Vi har en rapport om det. Så om man går in på vår hemsida så finns det en rapport som vi i vår expertgrupp har skrivit. Momentan insamling. När det är direktåtkomst i princip. Det kan man se väldigt snabbt. Omedelbar gallring, vilket jag genom alldeles nyss, har att göra med tillfällig tillgänglighet. Och så har vi nyttoinformation till skillnad från drift- och säkerhetsrelaterad information. Nyttoinformation är den information du själv skriver in och i det egna utrymmet. Och drift- och säkerhetsrelaterad information, det är myndighetens skydd runt det här egna utrymmet. Kan vi inte ta det här om fastighet som begreppet fastighet som exempel på vad det är för nytta med de här koncepten? Ja, det kan vi göra. Alltså, de här koncepten, om man går igenom koncepten och skriver om dem, då får de betydelse på ett annat sätt än tidigare. Så alla vet vad man talar om. För jurister vet vad en fastighet är. Det står i jordabalken vad en fastighet är. Och det är, där ingår byggnader och tillbehör. Så alla vet att kylskåpet, det är en del av fastigheten och ledstången är också en del av fastigheten. Det står faktiskt ledstång i jordabalken om jag minns rätt. Rakt ut. Ja. Till och med. Men så här är svensk rätt. Om du kommer till Italien så flyttar därifrån så jag tror jag att du måste ta med dig spisen. Det finns ingen spis när du flyttar in om det inte är särskilt avtalat. Ja. Men i Sverige är det. Det är fastighet. Och det är just det problemet vi har haft när vi har suttit i de här projekten och försökt ta till exempel när man Skatteverkets deklarationshantering när man skulle utforma det. Då fanns det liksom inget sätt att beskriva och prata om det på 5 minuter. Utan det var liksom fråga om månader av ritande och skissande. Som nu går att säga på 5 minuter. Ja, det går mycket, mycket fortare om man har begreppen klara för sig. Så därför är de här juridiska koncepten så värdefulla. Men innan vi kommer till de juridiska koncepten så måste man ha några juridiska förutsättningar. Jag kommer närma mig de här koncepten allt eftersom. Och sen kommer Per bolla lite med dem. Mycket självklart, tycker vi. Vi kan inte skriva en vägledning som är så här tjock. Det går inte. Vi måste ta mycket för självklart. Ändamålsbegränsningar, persondataskyddande teknik. Jätteviktigt. Det måste finnas på plats. Man måste ha kunskap om det. Man måste läsa andra myndigheters vägledningar. Kanske även e-delegationen. Gå in och titta på e-delegationen.se. Där hittar ni våra vägledningar. Det kan vara av intresse för er en del av dem. Så vi fokuserar på särskilda juridiska konsekvenser. Vi gör ett urval, det som är jätteviktigt för vår vägledning. Och målet är ju då hur IT-arkitekturer och juridiska koncept kan utformas för att tillgodose rättssäkerhet och persondataskydd och effektivitet. Och för att man närmar sig de juridiska koncepten ytterligare så tittar man på vissa författningar här och till exempel TF, tryckfrihetsförordningen, och med mera, och förvaltningslagen. Med mera, det är ju förutom tryckfrihetsförordningen, offentlighetssekretesslagen och arkivlagen. Det står med mera för. Och med de här två lagarna, lagkomplexen, då, så hanterar man då inkommande handlingar enligt både TF och förvaltningslagen, sekretessfrågor, bevarande och gallring, service med mera. Sen kommer vi in på PUL, en del kärnfrågor i PUL. Vem är personuppgiftsansvarig? Biträdesavtal. Information till de registrerade. Samtycke från de registrerade i vissa sammanhang. Och skyddsåtgärden enligt 30, 31, 32, 30, 31 paragrafen PUL tror jag där. Sen måste man fråga sig, behövs det författningsreglering? Är det till och med en registerförfattning som ska skapas eller beslutas eller ändras?
Vad står det i myndighetsinstruktion? Täcker det den här verksamhetsutvecklingen? Är det tillåtet eller går man för långt? Kan man behöva ändra någonting? Och sen informationssäkerhet som går utöver PUL. Och här är det ju intressant då, om man har ett bevarande perspektiv, att det nyligen har kommit en regel i 2 kapitlet 6 § regeringsformen, ett andra stycke som säger att man får inte då behandla personuppgifter så att det leder till övervakning eller kartläggning. Och det blir ju väldigt spännande när man bygger upp den här typen av tjänster och strukturer och sen ska arbeta mot vad får man egentligen samla in, hur mycket får man ha, får man bevara det. Då måste ju den här nya regeln ställas emot intresset av kulturarv på ett sätt som jag tror, när man har läst proppen där så förs det inga sådana resonemang kopplade direkt till arkivfrågor vad jag kan se. Men det blir ju en utmaning framöver. Mm. Ja. Nu har jag skalat löken en bra bit här. Nu kommer vi in på de juridiska koncepten, de två viktigaste kanske, eller två väldigt viktiga. Serviceskede och eget utrymme. Vi kallar det ibland eget utrymme för eget förvar eller elektroniskt förvar. Men vi kan använda eget utrymme här. Och vi kan titta på en jämförelse med verkligheten, med det gamla sättet att nalkas en myndighet. Du går fram till, du ska deklarera och du går till myndighetens servicedisk och frågar. Och då är du alltså i ett eget utrymme och i ett serviceskede, motsvarigheten. Jag vet inte hur du ska fylla i. Ja, du ska fylla i ruta 52 där. Det är där du ska skriva in de här uppgifterna. Vilka belopp ska jag räkna upp? Har du en räknare? Du får en låneräknare och räkna upp det. Och slutligen då, när du är klar och vill lämna in deklarationen kan du lägga den i den stora lådan bakom dig. Och allt det här kommer gå igenom elektroniskt också. Men du, Johan. Ja. Då lämnar ju den här mannen in sin halvifyllda deklaration där då. Har inte den, ska den inte bevaras då enligt arkivförfattningarna eftersom den har kommit in där? Du menar i handen på handläggaren? Ja, där sitter ju den här tjänstemannen och fått. Nej. Den är inte inkommen utan han berättar just för dig när du är klar med den ska du lämna din lådan bakom dig. Det är ett anvisat mottagningsställe. Man berättar hur man ska göra för att lämna in den om man inte skickar den med posten. Då skickar den med posten och så kommer fram till myndigheten. Inkommen. Men alltså man kan alltså fylla i, hjälpa till med att fylla i förifyllda uppgifter i ett serviceskede. Man kan göra sammanräkningar i ett serviceskede, automatiserat. Och genom att vi ett väldigt bra gränssnitt, användargränssnitt, så talar man om tryck på knappen, jag skriver under och skickar in, så skickar du in det. Och tänk då, hörni, i den här miljön, alla jurister vi frågar, ja men det är klart att det inte är inkommet, då säger alla jurister nickar och säger nej, det är inte inkommet. Och ni skulle väl inte sätta er och skriva ett gallringsbeslut för det som någon sitter och håller i just i det där skedet om man hjälper till, eller hur va? Ni skrattar, ja, ni tycker det låter fånigt. Men Johan, hur enkelt blir det här när vi kommer elektroniskt liksom, då man behöver samma hjälp? Det vi ska berätta om. Det här blir precis samma sak i elektroniska världen. Man finns i ett service, man hanterar, myndigheten kan hjälpa till i ett serviceskede och man har ett eget utrymme där det inte finns allmänna handlingar ännu. Ett viktigt begrepp här. Det är ju allmänna handlingar. När är det allmän handling? Ja, i det här fallet talar vi om när handlingen inkommer och det är med tekniskt hjälpmedel som myndigheten själv förfogar över och den ska förvaras hos myndigheten. Och det blir väldigt mycket inkomna handlingar. Allting som kommer in till myndigheten blir ju därmed allmän handling i princip. Men det finns undantag direkt i författningstexten, direkt i TF. Vi har till exempel 2 kapitlet 10 § 1 stycket i TF som säger det som myndigheten gör endast för teknisk lagring eller teknisk bearbetning för annans räkning är inte att anses som allmän handling. Det är eget utrymme. Du ger användaren i en e-tjänst, det som vi kallar ärendetjänst eller servicetjänst, ett eget utrymme att arbeta i innan personen frågar lämnar in handlingen.
Det finns alltså möjlighet att ge ett inledande stöd utan att det blir allmän handling. Och det är här vi brottas hela tiden. Finns det något undantag? Hur funkar nu tryckfrihetsförordningen här? Gör den så att vi inte kan jobba nu med de här nya tjänsterna? Mm. Det är egentligen, ja, det återkommer hela tiden. Ett till exempel är ju den här regeln i 2.11 TF som vi använt i två sammanhang. Det ena är när Tillväxtverket är det väl som har den här funktionen som gör att det ska vara lätt för utländska företag att kommunicera med svenska myndigheter. Och dels för mina meddelanden, ni vet, ni kan ha en brevlåda hos Skatteverket. Då säger man att när meddelandet är under befordran så är det den här gamla undantaget i tryckfrihetsförordningen för när Postverket bar över brevet. Alltså ren befordran, 2.11. tryckfrihetsförordningen. Mm. Men vi utgår för eget utrymme från 2.10 första stycket. Och då är först om frågan om det håller det här, är det endast, vad betyder ordet endast i det här sammanhanget? Vi är styrkta, vi har under resans gång känner vi oss stärkta i vår övertygelse att det här håller juridiskt. Vi har diskuterat med justitiedepartementet och vi har diskuterat med våra specialister, sekretessspecialister på myndigheterna. Och vi erkänner att det finns så här, det är så här att man, det kan finnas flera olika exemplar av handlingar. Det kan finnas en handling som är som finns i myndighetens verksamhetssystem och sen kan det finnas säkerhetskopior, de är exakt likadana. Det är bara att säkerhetskopiorna är inte allmän handling eller 2.10 andra stycket. Ska vi ta lite om det här med tsunamibanden? För att förtydliga det, eller? Ta det du. Ja, jo, det var ju, alla vet, känner ju till tsunamibanden. Och då blev ju det stora problemet att här finns plötsligt en maskin som kan göra otroligt fiffiga sammanställningar. Och så uppkommer frågan då, leder det här till att man kan sammanställa uppgiftskonstellationer som ingen har tänkt sig, som man kan spåra saker som är känsliga för rikets säkerhet, och finns det verkligen sekretess som täcker det här? Och slutsatsen blev ju då att den information som finns i den vanliga miljön, där man då har alla spärrar och gränser som gör att det inte går att hitta på vad som helst, när det inte längre fanns blev det väldigt uppenbart att man måste se olika på handlingarna i verksamhetssystemet och det man skapar i en säkerhetskopia. Och då blev det ett andra stycke i 2.10 TF som sa kort och gott, ordalydelsen kan jag inte i huvudet, men att en säkerhetskopia är inte att anse som allmän handling. Mm. Så det här är alltså argument varför varför det finns något som heter eget utrymme och varför det, och att det är enligt med undantag i tryckfrihetsförordningen. Där finns inga allmänna handlingar. Och det, ett annat argument är att användaren bestämmer över det här förvaret. Det är inte myndighet som gör det. De har ju tillhandahållit det för kanske en viss, för det ska bli en handling som kommer in så småningom och har olika verktyg för att åstadkomma den här handlingen. Men det är ju den enskilda användaren som bestämmer vad som ska stå där. Och om man överhuvudtaget, han eller hon överhuvudtaget vill lämna in handlingen. Det kanske inte alls kommer ske. Kanske bara att man stryker alltihopa bara. Och rensar det här materialet. Och det visar ju hur svårt det här är, alltså i den här nya miljön. Då, att vi vill ju ha öppenhet och tillgång till alla handlingar. Men den som vill ha maximal öppenhet sitter ju kanske och vill ändå för sig själv kunna upprätta utkast till exempel en ansökan om registrering av ett aktiebolag där man råkar ha någon fiffig firma och man inte vill att någon annan ska ta den. Då vill man ju att det här skyddet för min lilla elektroniska plats ska finnas. Mm. Det här är oerhört viktigt att man analyserar och kan uttala sig om att det här är skyddat, det här utrymmet. Det har ju pågått, det här eget utrymme har funnits i praktiken utan att vara analyserat, kanske 10 års tid. Och idag har det exploderat. Så här gör myndigheter. Vad finns det för alternativ då idag? Ja, det finns ju lokal hantering hemma hos, om man framställer handlingen helt och hållet utan uppkoppling mot myndighetens
myndighetssystem. Och det blir inte bra, man får inte alls det stödet och det riskerar att man kommer in i olika format och allt möjligt. Det blir väldigt dåligt. Och så har vi kryptering av utrymmet också. Hur ska man kryptera? Då kan man inte serva själva, då har man hemskt svårt att serva systemet som sådant. Så det avråder alla tekniker ifrån. Det är som att lämna in bilen till verkstaden och säga, kan du fixa bilen men du får inte nyckeln för jag är rädd att du gör något konstigt inne i min bil. Mm, det funkar ju inte. Och sen en... Sen saknas det insynsintresse. Det måste man notera. Det saknas insynsintresse till det här egna utrymmet. Vem kan ha intresse av att se på något som inte är upprättat ännu? Som inte är en handling. Man håller på att utforma handlingen. Så det går inte att hävda ett insynsintresse. Att det skulle behöva bli en handling av det skälet. Och just av det skälet också så har vi väldigt strikta avgränsningar mot åtkomst. Till skillnad från vanlig utkontraktering där den som utför själva bearbetningen kan behöva se handlingarna. Det kanske är en skanningverksamhet eller vad det kan vara. Någonting. Så ska myndighetens handläggare inte gå in i det egna utrymmet och läsa någonting. Det får man inte göra. Om man gör det så ska man se till att det blir straffbart. Dataintrång till exempel. Det var ett tryckfrihetsförordning. Så har vi förvaltningslagen. Den är mycket enklare. Jag kan gå väldigt kort förbi den egentligen. Den är när ankommer till myndigheten kommer behörig tjänsteman till handa. Det kan man styra upp genom ett grafiskt användargränssnitt som är väldigt tydligt. Och det är knappar med texter på som man förstår eller visar var någonstans i kedjan du befinner dig. När man kommer dit bort, man trycker på knappen och skickar. Då skickas det in och sen får man normalt en kvittens också. Det är jätteviktigt att det inte kommer in för tidigt eller att man låter användare besluta om när handlingen inkommer. Så att det här är verkligheten. De här tekniska lösningarna används sedan 10 år tillbaka eller mer. 2002 tror jag man påbörjade. Och det är ju ganska roligt att nu säger du, ja men det här med inkommande enligt förvaltningslagen, det kan vi gå snabbt förbi. Men 2005, när vi började med det, då svettades vi ju något så enormt med det. Mm, ja. Så vad tog det 5 år innan vi liksom var framme vid den lösningen? Mm. Och nu svettas vi kring nästa fråga, så det här är ju väldigt spännande. Alltså. Det har ju lagstiftet nästan anpassat. Ja. När det gäller den första frågan där förvaltningslagen så har ju lagstiftaren nästan accepterat det uttryckligen. Men det finns ju ett förslag till ny förvaltningslag som uttalar det här när det kommit till anvisat mottagningsställe. Så att antingen, och då är det så vi brottas med, antingen så håller de här, det finns en förklaringsmodell, eller så bryter myndighet mot lagen. Och vi vill visa att de inte bryter mot lagen utan det här, så här ska man resonera. Ja, men vi förklarar också vilka riskerna är och vilka åtgärder som måste iakttas för att det ska fungera. Om det inte är ett utrymme, då är det allmänna handlingar och då får man hoppas att myndigheterna har sekretess eller skaffar sekretessskydd. Eller får man se om det går att gallra väldigt snabbt, om det finns förutsättningar. Om det inte är serviceskede, ja, då är det inkommet till förvaltningslagen mycket, mycket tidigare än den användaren tror. Och det är livsfarligt. Man kan ju drabbas av straffbestämmelser, skattetillägg och allt möjligt är redan innan man tror att det är ingivet. Så då har man byggt tjänsten fel? Då har man byggt det alldeles fel. Det får man göra om. Så här ser det ut med eget utrymme förhållande till myndighetens interna IT-miljö. Och vad vi har här, vi har det egna utrymmet här. Och här producerar användarna informationen. Vi har ett anvisat mottagningsställe och verksamhetssystemen. Det här är ju myndighetssidan då. Så kringgärdas det då av drifts- och säkerhetsrelaterad information som myndigheten ansvarar för. Och allting förims inom myndighets IT-miljö. Med eget utrymme då, i kassaskåpet där. Nyttoinformationen skrivs, framställs. Och sen via ett väldigt tidigt till ditt användargränssnitt så skickas den till myndigheten och är inkommet. Och sen tas den om hand av myndigheten i verksamhetssystemen. Det är det här som vi tycker då att... Stopp, tryck inte nu du. Då ska vi fråga folk här. Om det nu finns kvar någonting här då? Är det allmän handlingar ni?
Rätt svarat. Det är inte allmän handling. Det kan alltså vara likadana handlingar, precis som när vi har de här säkerhetskopiorna. Ja, det har du. Samma information, men det kan också vara lite olika. Det kan finnas en förtryckt handling hos myndigheten i förväg som skickas till egna utrymmet som eller hämtas upp där. Och sen så producerar man och ändrar lite i dem och det är helt olika handlingar. Och det innebär alltså att när jag registrerar ett aktiebolag nu, då finns alltså den färdiga dokumenten där i Bolagsverkets system och där finns de handlingarna, men samtidigt kan jag backa tillbaka in i det där utrymmet som de tillhandahåller, för under en period så finns de handlingarna kvar här också. Ska Bolagsverket få gå in här då? Nej. Per, ja. Jag undrar hur mycket tid vi har. Jag tror att vi får vara lite försiktiga. Tar vi för lång tid nu? Nej, inte ännu. Nej, okej. Okay. 20 minuter. Okej. Ärendetjänster. Där kan man tänka sig olika modeller. Det här, nu kommer vi in på såna här modelllösningar då. Restliga modelllösningar. Jag kan visa den här. Användaren loggar in och upprättar en session i det egna utrymmet hos en myndighet då. Och sen så hämtar man in då information via bastjänster kan det ske från myndighet A till ärendetjänsten. Det finns också myndighet B och organisation C där man kan hämta in information på det här viset. Jag ska se hur bästa bild ser ut där. Den visar det. Så att det här innebär alltså att i det här egna utrymmet så finns det bastjänster, applikationsgränssnitt alltså, som användaren anropar. Hämta in ett dokument från A, det är okej, man är ju hos A. Men man hämtar också in information från B och C. Då kan frågas, varför lämnar inte A in, har inte A den här informationen och skickar över den direkt till användaren i det egna utrymmet? Precis som sin egen information. Ja, det kan finnas bristande författningsstöd. Det kan också vara så att det är ett integritetsskydd. Myndigheten ska inte se vad som finns hos B och C. Men användaren får naturligtvis se sina egna uppgifter. Det är ganska vanligt i registerförfattningar att man kan komma åt elektroniskt sina egna uppgifter. Och så har man byggt ett system här för det. Det är ett sätt att bygga. Och bara ett exempel så ni förstår ungefär vad det handlar om. Och Per kommer gå igenom det lite också. Vi har något som heter tillfällig tillgänglighet i en presentationstjänst. Där är det är vad vi talar, det är mina fullmakter. En myndighet samlar in informationen från olika håll och presenterar det för den enskilde. Och det här kan vara väldigt tillfälligt. Men man kan ske på lite olika sätt också. Det kan vara momentant insamling och visas direkt. Man kan också tänka sig att man samlar in information på förhand hos den här myndigheten och stoppar ett centralt superregister och presenterar när det behövs. Och det kan man skydda till exempel genom att man kan bara anropa den här informationen och sammanställa den. Det är bara användaren som kan göra det genom att låsa upp den med sin e-legitimation. Då kan myndigheten själv inte göra det. Det finns ett tekniskt hinder. Det är en modell som vi har diskuterat. Men det blir ett tag i alla fall en allmän handling hos värdmyndigheten. Och sen kan man tänka sig någonting, det här begreppet omedelbar gallring. Men det förutsätter att det finns gallringsstöd, att det finns möjlighet att gallra. Statliga myndigheter kan ju åberopa den här RAFSen, jag kommer inte ihåg numret på den, riksdagsförfattningssamling, om till gallring av handlingar av tillfällig eller ringa betydelse för myndighetens verksamhet. Under förutsättning att det inte behövs för förvaltningen eller för rättsskipningen eller forskningsintresse. Det är alltså möjligt. Och för kommuner finns det enklare regler, men de brukar använda den här RAFSen i alla fall som led, eller en ledstjärna. Men på myndigheten fattar man ett tillämpningsbeslut. Eller vad man normalt säger, gallringsbeslut.
Man kan också tänka sig längre lagring av de allmänna handlingarna hos värdmyndigheten, men då bör det kanske omfattas av ett sekretessskydd. Eller så är det inte integritetskänsligt. För det är sammanställningar vi talar om från olika håll. Och det är alltid intressant. Jag kan visa bara några exempel på hur man kan använda presentationstjänster. Man loggar in här. Här har vi en bild på förresten ett konto också. Eget utrymme kan förekomma väldigt tillfälligt. Det kan vara bara under session och så försvinner alla uppgifter när man är klar. Man kan också ha ett konto där så att man kan mellanlagra eller lagra en liten tid i alla fall. Så att flera kan skriva under en ansökan om att registrera ett företag till exempel. Kanske några dagar, en vecka eller någon månad. Det kan också vara så att man är permanent helt enkelt. Mina meddelanden till exempel, där kan man ha meddelanden väldigt länge. Och vi talar om konto då, man kan lagra information utöver sessionen som finns, som man kan logga på igen. Man loggar på med sin egen legitimation eller något annat sätt. Så man loggar in, man går in till myndighet A och öppnar sitt eget utrymme och där finns det här kontot då. Och sen finns det en variant av olika, som jag berättade förut, en massa olika varianter. Det kan vara så att både myndighet A, B och C skickar in informationen direkt för momentan visning. Det kan läggas i ett konto här och läggas där som efterhand. Man kan ha en myndighet D också som endast utför den här lagringen och då slipper man allmänna handlingar på den vägen. Det har endast teknisk lagring, teknisk bearbetning. Det är den här ändra uppgiften som den har. I kontot då, där är det på förhand insamlade uppgifter som användare tar fram. Det här är bara ett exempel på hur man kan använda vägledningen. Jag tror inte vi behöver gå in på den djupare, men jag kan berätta om vägledningen 1.0 som ska bli 2.0. De förändringar vi har gjort, som vi kommer göra, det är målgrupperna. Jag tror vi måste ha med arkivarierna, till exempel. Det är alltså det självklart. Av erfarenhet vet man att arkivfrågan måste lösas tidigt, väldigt, väldigt tidigt. När blir det allmän handling? Hur ska man bevara de här handlingarna? Hur ska man gallra? När ska man göra det? Eget utrymme kanske blir elektroniskt förvar eller eget förvar. Det passar bättre i förhållande till den lagstiftning som finns. Ärendetjänst kanske blir servicetjänst. En av de första bilderna jag visar er om de här begreppen, pilarna. Det är amatörmässigt. Proffsen har Stanley, heter en begreppsmodell, och UMR eller URM något sånt heter en annan. Och där kan man alltså på ett logiskt sätt kvalitetssäkra begreppen och se att allting stämmer. Det ena del av det andra och så vidare. Har vi klarat det då? Ja, det har vi gjort. Det har vi gjort. Det har vi gjort. Och jag tror vi ska ha med våra bilderna egentligen nästa gång. För att de som engagerar sig i sånt här och säger, vad är det här för amatörbild? De ser den andra också. Jaha, nu förstår jag. Den är lite mer komplicerad. Men värdet brukar väl vara alltså att teknikfolket är ofta så kreativa och flexibla. Men så kommer vi jurister och så säger vi, nej. Ja. Så det är därför vi pratar rätt mycket utifrån. Mm. Alltså har man sagt nej, va? Då har man inte gjort fel, tänker många. Jag tänker precis tvärtom. Har man anställts av en myndighet för att lösa deras juridiska problem, då ska man lösa dem. Då ska man inte säga nej för att man är rädd. Men det är ganska ofta vi möter just precis den världen. Och jag tror att vi måste våga prata om det istället för att hymla om det. För vi slåss hela tiden mot väderkvarna när vi försöker hitta en ny lösning. Mm. När vi får ett nej och de säger sen inte varför det är nej. Liksom. Jag tror att vi är i samma situation som ni är. De kallar in oss alldeles för sent. De kallar in verksamhetsutvecklare och IT-arkitekter först. Och sen på slutet så slänger de in oss jurister, kanske arkivarien också. Men om man tittar vidare på vad vi ska förändra, många frågar efter det djupare pulanalyser och ansvaret, var ligger ansvaret i på olika skeden, vem ansvarar för informationen. Så det är tydligt och klart, bland annat för säkerheten, vem ansvarar för säkerheten. Och sen då
kommer vi att beskriva de här rättsliga modelllösningarna mycket, mycket tydligare än de finns idag. De kan vara lite svåra att förstå i vägledningen, men efter att ni ska lyssna på Per också, han kommer att beskriva dem. Sen kan ni dem. Eftersom vi har haft inledningstalare här från ett politiskt perspektiv, så skulle det vara kul att säga någonting från det perspektivet också, men i allra högsta amatörmässiga stil här. Att det finns ju väldigt många med visioner och väldigt många som verkligen vill att vi ska framåt här. Va? Och det är ju inte så lätt då att ge order till dem som ska göra jobbet, eftersom att det är så många faktorer som är oklara. Mm. Alltså, man säger till exempel, jag återkommer, vi ska kanske ta kaffepaus nu så blir alla glada, men alltså, jag tror att det är väldigt viktigt att vi ser de här sakerna i vitögat, att vi måste klara av att beskriva, för annars kan beslutsfattare och politiker och andra inte beställa, för det går inte att tala om vad man ska göra. Och visionerna blir gärna väldigt fluffiga. Medan vi vill framåt på de här olika, i de här olika, jag tror alla vill framåt här, va? Och tricket är liksom, hur ska vi kunna samarbeta? Vad säger du, Johan? Har vi sett någonting efter den här, vad har den här vägledningen betytt för samarbete egentligen? Ser vi några förändringar? Absolut. Den talas mycket om den här vägledningen. Och man hör från olika håll om hur man har använt den. Och vikten av att man träffar de här kompetenserna tidigt, att sätta sig ner och arbeta tillsammans. Jag tror att du kan ta över nu, Per. Men du, då blir jag jätteimpopulär, för det är kaffe nu. Alltså, och det är jag som hade hoppats på det. Okej. 25 över får vi en liten paus. Men då kanske jag skulle hoppa över och börja värma upp med. Jag tror att vi ska ta. Vill ni ha det prick alltså? Okej. Ska vi ta frågor nu innan vi går över på nästa presentation? Ja, men det kör vi. Absolut. Varsågoda. Vill du? Där kom den. Där kom den. Nu hörs jag. Jag bara känner att det finns väldigt mycket, särskilt här på slutet när du började säga, säg inte nej, lös problemen. Ja. Så tror jag att det finns folk här ute som kanske också känner att det finns saker som ni redan nu skulle vilja fråga. Det är väldigt sällan man får träffa e-delegationen två personer som pratar om saker som är viktiga och riktiga, och där de kan ha lösningar och svar på saker som vi undrar över. Så jag tänkte egentligen bara kasta ut frågan. Är det någon som har någon fråga från publiken? Jag hade, titta där. Då ska jag repetera frågan bara. Det handlade om att om man får in information om bilder och sådana saker med exifsdata som ger geotaggning, så att man vet precis var någon uppehöll sig när den tog bilden. Ska den rensas ut, för att annars blir det en kartläggning? Man måste ju ha lite mer fakta för att svara på den frågan, eller vad tycker du? Ja, du kan. Jag ska ta upp den där regeln, för alltså jag har pekat på den i olika sammanhang. Just av det skälet att jag tror att den kommer att volla den där typen av frågor som ingen har tänkt sig, och kunna få effekter som ingen har väntat sig om vi har otur. Jag ska ta upp. Jag tror också att lagstiftaren i grundlag det här uttalar i samma bestämmelse att är det mer avancerade bearbetningar om ganska många människor och djupt, så ska det vara lagstöd, inte förordningsstöd eller annat. Nu ska vi se, det kan lösas med lagstöd. Det gäller ju även folkbokföring och sådana saker. Det är en ganska stor kartläggnings. Ja, och där har man ju klarat sig genom att man har en registerförfattning då, för då har det ju stöd i lag. Vi ska se vad ni har för upplösning där borta, om den klarar det här. Det gick, va? Ser ni? Nähä. Vi gör ett nytt försök. Jag tror att det är viktigt att ni får se och fundera över den här regeln. Alltså, nu finns det. Men försvinner den igen?
Jag kan fråga en annan sak som ni inte har berört nu. Ja. Det här har ju handlat om tjänster som myndigheterna själva har i sina egna system. När myndigheter har Twitterkonton och Facebookkonton och är ute, var hamnar man då i handlingen? Då föreslår jag att du läser en riktlinje från e-delegationen. En del av vårt uppdrag, tilläggsuppdrag, var att ta fram riktlinjer för myndighetens användning av sociala medier. Och det har vi gjort utifrån ett rättsligt perspektiv då. Det blir allmänna handlingar. Det blir massor med andra allmänna handlingar. Så då gäller det att gå in på e-delegationens hemsida och tanka ner denna. Vi får en liten hemläxa här. Läsa på om hur vi ska använda våra Twitter- och Facebook-flöden. Mm. Det finns på vår hemsida, det är helt korrekt. Nu har du 2,5 minuter på dig. Men vi kan säga 4 minuter då, så kan vi... Inte få kaffe, vad är det du skulle säga? Kaffe kommer vi inte att få oavsett. Så det är liksom, om det var det du hoppades på. Jag kanske kan lova lite choklad till dig. Utöver vad som föreskrivs i första stycket är var och en gentemot det allmänna skyddad mot betydande intrång i den personliga integriteten. Om det sker utan samtycke, ja, du kan ju inte få samtycke från alla de här naturligtvis. Och det innebär övervakning eller kartläggning av den enskildes personliga förhållanden. Och eftersom att det här är en ny regel där det är ganska allmänna skrivningar i lagmotiv, att då ge ett liksom ja eller nej svar på inget underlag alls, det går ju inte, utan man får liksom ta ut satsdelarna här och titta på det. Men det gäller att vara medveten då i framtiden om att om man är myndighet, så räcker det inte med bara att följa PUL. Den här regeln gäller för myndighet. Och man skulle kunna ha ett särskilt seminarium där man ritade upp olika fall och så. Men det här tror jag är viktigt att ni känner till. Fler frågor? Då gör jag det. Ska vi se här. Japp. Hoppa över lite. Men du har... I så fall så tänkte jag bara säga väldigt snabbt att det ska ta 5 minuter att beskriva vilken IT-baserad tjänst som önskas, inte 5 timmar eller dagar. Och det ska gå liksom att plocka ihop där som färdiga paket. Och alla de här tänker utifrån olika situationer, utifrån olika förutsättningar, men det behöver liksom få ihop det här till en struktur som fungerar. Och då är det så att vi skapar då översiktliga beskrivningar av delar av IT-arkitekturer och vissa juridiska koncept dessutom. Och då kan man plocka ihop det till en färdig helhet. Och då har jag valt den här bilden som exempel. Alltså att ni ser, det här ser ju lite farligt ut, va? Det här är killarna hemma på dammen som åker så här. Och då arkitekturen för den gunga de hade som barn förut, som de nu har flyttat ut på en flotte, den fyller en helt ny funktion. Det är på samma sätt som vi behöver ha helt nya juridiska lösningar. Och vi behöver återanvända det som redan finns, för vi kan inte vänta på lagstiftningsarbetet. Och visst verkar det farligt, men vad har vi för alternativ? När lagstiftningen går långsamt och vi ska införa det här jättefort. Om vi då utgår från ett praktiskt exempel. Jag är inne nu hos e-delegation, hos Bolagsverket, och jag ska registrera mitt företag. Jag har en ärendetjänst. Då behöver jag få sitta för mig själv och göra det här. Och då får jag det här egna utrymmet där jag får förvara mina grejer. Och då har vi modellösningen för ärendetjänst. Det finns olika variationer för det. Och om vi hade haft tid att gå igenom det nu, så skulle jag gå igenom olika varianter här där man liksom kan plocka ihop just den ärendetjänst man behöver. Det här är text från vägledningen. Det är direkt från vägledningen. Det kan se krångligt ut, men den som jobbar med det här ser att här finns alla varianterna samlade. Och sen så kan man då välja olika funktioner utifrån vad man ska göra. Måste man logga in innan eller måste man inte? Ska det finnas förifyllda uppgifter eller inte? Ska man få hämta uppgifter själv eller någonstans ifrån, eller ska man inte göra det? Och så finns det då
en möjlighet att inom 5 minuter sitta och beskriva det här för de som kan området. Så här, vi ska ha en sån och en sån och en sån och så sätter vi ihop det så där. Och så frågar man juristerna, det här gick väl inte? Jo, det gjorde det. Är svaret istället för nej, det gick inte. Och sen kan man komplettera det med ytterligare funktionalitet från vägledningen när man då plockar upp de olika delarna man behöver. Och då utgår man från våra såna här rättsliga juridiska koncept och plockar ihop dem. I det här fallet behövde vi eget utrymme i ett serviceskede. Vi behövde ett anvisat mottagningsställe. Och vi behövde nyttoinformation där som vi använde i som sen skulle komma in i verksamhetssystemet. Och då är frågan, vilka saker ska vi lösa? Och då har vi i vägledningen, då ger vi en förenklad bild och vi ger en genväg in i de här olika frågorna. Det är ju inte så att om man följer den här vägledningen så är vi säkra på att det blir lagligt allting. Men det är liksom, istället för att ha ingenting har vi en autostrada in i det vi behöver göra. Och om jag hade haft tid skulle jag gått igenom de här olika juridiska koncepten. Man kan sortera dem så här utifrån att vissa handlar om en elektronisk plats. Vissa bygger på när något inkommer eller inte inkommer. Och här har vi tänkande utifrån olika procedurer. Till exempel att man genom omedelbar gallring kan lösa den här integritetsfrågan i 2.6 som regeringsformen. När det är av tillfällig och ringa betydelse. Och då är min fråga till er, vad kommer att höra till vårt digitala kulturarv här? Alltså om ni nu tittar här, allt är ju ettor och nollor framöver. Vad tänker ni på när ni tänker på det digitala kulturarvet? Titta, vi hade ju byggt upp olika virtuella platser vi besökte och vi hade en massa säkerhetsfunktioner, brandväggar, intrångsdetekteringssystem och en massa sånt där. Allt representeras av ettor och nollor. Där funkar, visst funkar reglerna om bevarande och gallring. Visst är det här ni tänker på, eller hur? Men om vi då i en framtid får det att bli så här, att det finns liksom allt det här elektroniskt. Vi resonerar som om det inte fanns. Va? Vi tänker som att det bara var nytt och information och det här. Hur tänker ni som kan ert område om det här? Är brandväggarna ett kulturarv i framtiden? Vi måste nå gallringsbeslut för brandväggarna, men hur tänker vi då? Och om vi nu har en dörrvakt som står här, det är visserligen ett automatiserat behörighetskontrollsystem. Du kanske använder e-lägg eller något annat. Och du har olika aktörer som finns i som virtuella servrar på någonstans i någon molntjänst kanske någonstans. Men vem har vad? Vad är kulturarv? Hur sorterar vi? Ska jag stanna här? Det tycker jag är en väldigt bra slutkläm. Jag tänkte att det var så skönt att du sa så här, säg inte nej och hitta lösningar. Och så kommer du med alla problemen här på slutet. Det är nu vi ska gå hem och tänka på vad vi egentligen vill med det här och hur vi kan göra i kulturarvssektorn. Jag tror inte alls att det här är omöjligt att lösa. Snarare är det så att genom att någon lyfter de här frågorna så kommer ni att gå hem och lösa det här. Det är klart vi kommer gå hem och lösa det här. Vi är ju hjältar. Tack så jättemycket för en bra presentation. Tack.